Fan, undrar hur det går för upplever då? Jag tror att uppleva det svårt idag. Vad då? Nej, jag tror att uppleva det riktigt svårt. Varför då? Man fiskar bra ju. Tyst Håkan. Tyst. Annars får du ingen vatten. Så fan, bra play alltså. Gäddfemman 2019 presenteras av Ram Mounts, Mojo Boats, Humminbird, One Boat Network, Minn Kota, Sportfiskarna, Svedea och Finnval och av Svartsonkor, Pinewood, Vestin, Wolf Creek Lures, Rapala, Abu Garcia, Savage Gear, Gator, CVC, Fly Dressing, Darts AB, Costa, Ursut, Daiva, Grundens. Gårdagens fiskedag kantades av långa transportsträckor, få timmars sömn och väl på plats hårda vindar och stora ytor att jaga de norrländska gäddorna på. Team Sporting, ni är med och krigar uppe i toppen. Hur tycker ni att fisket skiljer sig här uppe jämfört med till exempel era hemmavatten? Ja, alltså kusten skiljer sig ganska mycket, för sån har ju inte vi. Men sjöarna liknar ganska mycket våra vatten. Den stora skillnaden är ju allting är mycket senare än hemma och naturen är mycket annorlunda. Men själva vattentyperna liknar mer våra vatten än det kanske liknar någon av de andras vatten. Så vi känner oss hyfsat hemma. Okej. Böjda spön, ni hade en rätt så tuff dag igår. Hur känner ni inför idag? Det är sötvatten på agendan. Gårdagen var en enorm besvikelse. Vi lyckades aldrig lista ut hur vi skulle få någon större gädda. Vi fick gäddor men de var samma storlek eller mindre. Idag är vi tillbaka på insjö, precis som Stefan säger. Vi känner igen oss lite mer, vi är tryggare med fisket. Så idag ska metesfiskarna upp bara, men så är det. Okej, då lämnar vi alltså de norrländska bräckvattnen och trailarbåtarna rätt ner i episod nummer 5. Ja! Nu kör vi! Deltagarna gör sig i ordning och vi tar en titt på poängställningen i Gäddfemman 2019. Dagen börjar med giganten i topp med 10 poäng efter förra episodens bragd. Team Sporting har fiskat riktigt bra och ligger inte långt efter. De inleder dagen med 7 poäng på kontot. Upplev med sina 5 poäng ligger på 3:e plats, tätt följt av Jiggar och Böjda på vars 4 poäng. Gäddfemman-poängen om 1-5 som delas ut i slutet av hela tävlingen har för tillfället en klar ledare i form av Team Sporting och deras 100 och 101. Stefan och Robin har satt ribban högt för de andra teamen som får jobba hårt denna viktiga fiskedag med ovärderliga poäng som ska delas ut.
första spottet. Lite en spontanare. Vi har hunnit med 4 timmar i denna sjön när vi kom upp. Men då var det 27 plusgrader och strålande solsken. Idag är det ju strålande solsken, men det är lite kallare och mycket mer vind. Så, och då hade vi 2 tappade gäddor här och sen fick vi en gädda på baksidan här, typ en 80 cm fisk. Så det är ju dumt att strunta i det när det ligger 2 båtar där inne och fiska av den viken. Så de kan vi skita i. Så fiskar vi här på utsidan där de stora bor. Vad fan? Kom är det där? Vad sa du? Det kommer ju en. Ja, Det kommer en båt. Jävla dansken är det ju. Danskeman. Han kör ju in och snor det här jävla stället nu. Han bara gasar. Vi ska börja här i inloppet till en vik och kasta. Ja, tyvärr hade ju Stefan samma plan här då, så de är inne i viken här. Jag hade med tänkt fiska. Men det är bara att köra på. Nu måste vi ju ta dem. Vi lägger oss här i gapp och stänger till det. Ja, vi är väl lite halvt framme till första spottet här nu. Och jag har upplever i ryggen så att vi försöker skynda oss lite här. Vi är lite stressat här. En helt jäkla obetydlig vik. Mitt ute ingenstans höll jag på att säga. Men den är lä och den är rätt så, inte så här vansinnigt stor, så vi tror att vi kommer kunna fiska på fisk hyggligt liksom. Vi vill inte hålla på att söka allt för mycket, utan vi vill ha så mycket tid med betena i vattnet. Och vi känner ju inte till det här skit, så vi måste... Ja, men stänger här då. Ja. Hörru, nu kör Fan, vi. kom igen. Det kan inte bli bättre förutsättningar här. Nej. First cast, boom. Nu har vi kommit dit, vi har haft grymt fiske här. Eller grymt fiske, vi har haft en bra fisk här. Hade vi på reken. Och sen åkte vi härifrån. Så nu hoppas vi på att de är här och inte bara en utan fler. Jag har lovat 3 idag. Då ska jag leverera. Jag brukar hålla det jag lovar. Vi har valt att fiska. Det är ett grynnområde med mycket stenar. Det är nästan som att det är gångar bland de här stora stenarna och stenblocken där fisken kan gömma sig och kliva upp och klippa betesfisken när den simmar förbi. Vi har haft fisk här, jättefin fisk, både på reken och tidigare, så det är här som vi har tänkt att spendera stor del av förmiddagen, om inte hela förmiddagen. Det är här de ska komma upp helt enkelt. Stora djup runt omkring, alla förutsättningar i världen för att det ska leverera. Teamen börjar nå sina platser. Böjda spön valde att traila söderut och har även de nått sin första spot för dagen. Ny sjö, Mindre vind. ny förutsättningar. Det här är lite mer likt våra sjöar hemma. Ja, precis. Och enda stället som vi har haft lite chans att reka lite, så vi har lite koll på ungefär vad som gäller i alla fall. Ja, är de kvar så är de kvar. Så är det, så är det. Vi åkte åt ett håll, alla andra åkte åt ett annat håll. Så jag vet inte vad de vet som inte vi vet, men vi vet vad vi vet. Ja, det är en stor sjö och det är väl en 25 distans. Vi hoppas bara att vi har varit rätt idag. Vi ska i alla fall, vi ger allt som alltid. Så Nu kör vi. nu vill vi bara komma igång och fiska. Nu kör vi. Nu kör vi. Det är så klart i vattnet så man kan se den jiggen har en liten röd paddel. Alltså bara lite rött där bak. Ser den gungar fram. Kul om man ser den försvinner. Alltså här måste ju bara stå fisk. Ja. Ärligt. Ja. Det kan ju inte bli. Men den hög lite... Ja, de hög relativt långt in. Inte jätte, alltså det kan mycket väl vara typ här. La jag inte en liten waypoint på den? Jo, ja, precis sidan om. Gott!
Ja, jag brände den. Fan! Nej, det sitter... Nej. Fan, vilket hugg! Så jag klöddar. Ja, men det var ju ett hugg. Kolla, mula. När man står och håller på med elmotorn. Ja, den blinkar rött redan. Ja, det är ju precis värdelöst. Ja. Ja, vi har väl inte direkt haft någon jättestrategi när vi kom upp här, utan har vi väl, det är så himla svårt. Man tittar på ett sjökort eller Google Maps och sånt där på en sjö. Det är nästan skönare att liksom kunna se den framför sig. På en vik kan se helt fantastiskt ut på ett flygfoto, men när man kommer in där så är det bara sand och helt kargt. Så vi hade ju i alla fall möjligheten att komma upp och fiska här i alla fall 1,5 dag. Vi hann ju med 2 vatten. Men då fick man ändå en anblick lite grann. Ja, så man såg ju hur miljön var. Men fisket var ju katastrof. Vi hade ju ingen vind. Det var ju nästan 30 grader varmt. Så vi fick ju liksom ingen riktig hjälp där, alltså på räket egentligen. Nej, förstås. Men de är ju jättefina, de här norrländska sjöarna. Ja, det är ju riktigt häftigt faktiskt. Ja. Kola är ju, alltså du vet, en slättsjö i Skåne, den är ju, ja, den kan ju gå ner till 15 meter. Då bör man bli lite rädd alltså. Men här har vi ju djupt liksom på 60 meter, det är enorma vattenvolymer. Och då gäller det ju att hitta alla de här små spottarna, för där är ju inte så många spottar egentligen. Det är en jäkla massa vatten. Men det gäller ju att hitta de här. Hemma så är det ju mycket vassar, grunda områden, stora flak liksom. Så det är mycket lättare att hitta fisken där hemma. Men här uppe i Norrland så blir det ju mycket svårare eftersom man får tänka om lite grann. Det är ju stora stenar och väldigt lite vass och väldigt lite växtlighet på botten. Det är kargt liksom. Skulle vi misslyckas med det här så kan vi i alla fall inte skylla på utrustning och bete. Vi har ju med oss en riktigt stygg arsenal faktiskt. Massor med läckra färger och modeller. Och, ja, det är ju mycket bete och heta bete. Ja, det är väl de hetaste betena på marknaden i dagsläget. Det känns faktiskt riktigt bra. Klarvattensgäddor har en tendens att smacka betarna rätt upp i skallen. Med hjälp av darts lekande och fjädringar har jag gjort en liten minirigg här som jag kommer sätta fast i skallen så här. När vi fiskade dag 1 i den sjön så hade vi riktigt stora monsterfiskar och alla klippte över skallen. De missade krokarna här. Men sätter man en liten stingerkrok eller vad man ska kalla det för uppe på gässan så är risken mycket större att man lyckas fånga den där drömgäddan. Var det stenfäst där borta eller? Det är fäst. Känns lite... Jävlar vad jag trodde det där var hugg. Ja. Jävlar mycket sten. Jag ska ta en gis idag. Yes! Ja! Fisk! Yes! Lång sats. Det är lugnt. Den där var ju ingen mackfläskis. Har du sett fläskbanditen? Blir ni förvånade när jag säger att det är på snaskgösen eller zombiegösen? Jävla färg alltså, med fluostjärt. Nu var det på en McTail, det är med första McTail-gäddan. Jag trodde inte det skulle komma en så snabbt faktiskt. Jag trodde att vi skulle få tälja länge innan första kom faktiskt. Så att det där var ett väldigt gott tecken. Inte den största, men som alltid en gädda är en gädda och det är skitkul bara de hugger. Så att, och de hugger även på fingrar och händer och det mesta. Men det är det värt. Nu är det bara att gå för en större.
Dagens första fisk är landad. Ingen täljer så bra som du, Stockis. Inte ens Emil i Lönneberga. Ska vi ta och kika in i Jiggars båt och se hur det går för dem? Första kastet så gick hela skiten av. Jag vet inte vad som måste vara någon skada på linan. Det bara klipptes av. Så jag är lite stressad. Jag är nervös. Alltså jag är... Ja... Jag vet inte vad jag ska säga. Jag får knappt fram luft. Alltså. Jag måste bara rigga upp där så jag kan börja fiska igen. Att lyckas här idag, det betyder alltså allt för självförtroendet, allt för mojon, allt för psyket. För att liksom veta att vi är med i matchen. Att misslyckas här idag, då är det inte lätt att bara glömma och gå vidare till dag 4. Utan vi måste se till att lyckas. Vi ligger dead last och det är inte vad jag hade föreställt mig. Vi har inte varit tillräckligt bra de 2 första dagarna. Och vi sa att vi skulle leverera idag, men idag måste vi verkligen göra det. Det är inget snack. Stay down, stay down. Det är inte de här vi för. Vi får de här stora madammerna, men det är alltid skönt att få ett på pappret. Det här är en jätteliten fisk. Det här är en jätteliten fisk, men okej. Det är i alla fall en på pappret. Det här var en jätteliten fisk, men så jävla skönt att få en på pappret så här snabbt. Titta, börjar äta upp sig. 74. Ja. Bra Björn. Lite 74, nu får du gå snabbt tillbaks. Grow bigger, I will get you later. Aj då. Så jävla skönt, så roligt. Huggperioder brukar det vara, trassla ut det där snabbt så. Ja, tar vi en till. Så där. Ta den nu Martin. Du brukar ju ta dem när jag har haft dem på 2 gånger innan. Absolut. Jag vet inte vart jag bara kastar ut. Nej, giganterna har ju börjat fantastiskt bra liksom, men de är från Skåne, vi är i Norrland. De har varit här några dagar nu. De börjar få lite lappsjuka skulle jag tro. Sorry, men det kan bli en kollaps där helt enkelt. Eller vad säger du Carl? Jo, de är ju vana från Skåne och handgranater och kulsprutor. Det blir lite för stor omställning för de pojkarna. De har liksom inte insett det själva än, men det kommer ikapp dem nu idag. Det känns. Idag är det våran tur. Absolut. Vi är närmast Norrland. Det är ganska den här platsen vi har valt är ganska lång grund. Med stubbas och så blir det glesare ju längre ut du kommer. Vi har haft en kontakt här utanför direkt, så att jag tror vi har valt ett ganska bra ställe faktiskt. Nej! Och på igen. Nu tar han med en gång här. Han var på flera gånger. Ankra. Spänningen är olidlig och det är mycket som står på spel för teamen. Men än är tävlingen otroligt öppen. Snokar jag lite. Kallar det snoka. Kan faktiskt vara rätt effektivt. Man vävar lite så här vanligt och sen puttar man liksom spart så här. Så får betet ett sånt gång. Inte alltid, men det blir ruskigt sköna hugg på det. Det är liksom när man kommer hugget liksom. Fy fan, jag snokar vidare! Fy fan! Alltså det är så kanonställe, alltså Mällan är mitt andra hem! Alltså det är så jävla bra! Alltså fy fan! Klas! Ungefär så. Det är där snoken kommer ifrån. Han verkar king, jag känner inte han. Personligen. Aldrig träffat människa, men jag gillar han. Men jag känner inte han. Okay. Som dansken hade sagt. Han hade inte sagt. Ja, dansken han hade känt honom. Ja. Jag känner han. Vem känner jag mer? Jag känner inte många mer. Men jag känner Joel Pedersen.
Jag känner, jag ska fiska musky. Jag ska fiska musky. Till hösten med Jo Pedersen. Och vem ska mer fiska? Rostan. Någon du känner? Ja, jag själv. Ja, det ska bli kul. Fiska musky. Ja, nu ska jag visa en fiffig grej från Darts. De har sådana små clip weights. Ska ta fram en. Finns i massa olika vikter. Ena från 3 gram, ända upp till 14 gram. Men riktigt bra sån här original fast hash hake. Som är väldigt enkel att sätta på. Många sätter den där framme. Jag kan tycka ibland så kan den liksom ändra läge så att jiggen går väldigt konstigt. Som sådana här evighetsstingers också från Darts. Så brukar jag faktiskt sätta den där. Där hänger den lite läckert utan att vara i vägen. Och då får du ju ner din jigg väldigt enkelt. Har du grindat av den kanten, gubben? Ja. Ja, gott. Jag kastar där alltså. Satan vilket bra kast. Det är ett sånt så kallat specialistkast. Om du snaskar på mig ska jag snaska på dig. De står fan i mig nitade i det där sundet och bara kastar dem. Vad säger du? De står bara nitade i det där sundet och flabbrar. Ja, de vaktar. Ska vi dra förbi bara för att jävlas med dem? Nej. In i viken. Vi har ju fått våra spots. Vi måste väl försöka fiska på dem först lite. Jag vet inte hur mobila vi ska behöva vara. Om vi ska hålla på att röra på oss hela tiden. Och... Ja, men det gäller som en hairpoint ska man nog vara noggrann på. Sen får man väl börja snurra omkring. Nu backar du bara bak med den där. Lugn. Ska vi ta den här eller ska vi gå bak? Lugn, den kommer fin. Den är lugn och fin. Är du redo? Det kommer 2 stycken. Jag har båda. Nej, det går fan här. Lugn och fin. Den är inte så stor. Nej, det är inte. Det var inte den vi hade med för. Det är doggenfisk. Och den är rätt hygglig i alla fall. Det kan vara 90. Det känns fantastiskt bra. Fantastiskt jävla skitbra. Han hade en gris efter. Jag hade inte varit mycket större efter att slå till jiggen. Bara gå upp och slå till jiggen så kastade jag lite längre bort. Tänkte jag slänger på den jävla fort. Så kom den här grabben. Jävla fin, kolla vad fin den är. Fan vad fin den var. Stabbig och bra med. Ja! Den är hygglig. Håll den ner. Ja, håll den nere. Håll ner med spötoppen. Ja, det är lugnt. Jag har min gickligen till det, det skiter vi i. Det är lugnt. Vi kunde ha haft dubbel. Dubbelhugg. Nu jävlar. Nu är det on. 2 kast, 2 schyssta och en grossföljare. Stefan snackar om 110 cm. Det är för bra för att vara sant. Aj, pappas finger. Aj. 86 goda centimeter. Och vi har fyllt pappret med våra 3 fiskar. Ja, vi har ju 4 nu, men 90-fisken är ju jättebra. Den här ska vi byta ut. Men det gör absolut ingenting för självförtroendet det här. Självförtroendet är A och O i det här har vi förstått. Snyggt jobbat Sporting, en mycket viktig fisk på pappret. Andra i båten idag på snaskargösen som verkar vara en het färg denna dag. Jag är fortfarande helt pumped up. Nej, jag är samma sak. Det känns som att man flyger. Vi är här i, vad ska man säga, senvår, tidig sommar.
Det har varit komplicerat här för att det har varit så jävla kallt här uppe i norr i år. Så att vattentempen som förväntas vara mycket mer är inte mer än ute på fjärden är 10 grader. Gäddorna har precis börjat gå ut och ställt sig på grynnorna och börjat käka upp sig ordentligt. Och i anslutning till lekvika, lite som Vänern liksom. Så vi hoppas ju på att liksom träffa det efterleksfisket på ett bra sätt. De här vattnet här uppe är alltid klarvatten. Sen är det bottnarna som styr rätt mycket. Men det här vattnet är enormt klarvatten. Så att vi behöver vinden. Vi behöver vinden för att de ska vara åtminstone vilja hugga. Har vi bleke, då är det nästan omöjligt. Om man inte kör dem pelagiskt liksom. Men vi ska köra grynnor. Det sista vi gör är att gå in i lekvik just nu. Utan vi ska ut och köra på grynnorna för att ta efterleksfiskarna som är svinhungrig. Snask! Den kommer här. Det var en snask! Fan vad jag tog den. De tar lite subtilt liksom. Här kommer den. Bra, en andra. Stekhet! Hur roligt som helst. Att det händer saker. Att man liksom sätter mothuggen också. Simma tillbaks. Grow bigger. Så där pojkar och flickor. 2 på pappret. Björn är stekhet med swimbait, med Wolf Creeken. Den första danken som slår den, jag hänger på den också. Nej, det gör man inte. Mactail, går att köra med paddel, går att köra med jerktail, går att köra med lite allt möjligt. Men jag har haft enorma framgångar när den är tacklad med bigtail. Fruktansvärt bra bete. Och det spelar ingen roll om Björn drar fisk på fisk på fisk. Vi vill ha 2 olika typer av beten i vattnet. Vill de ha shad, då finns han där och kan ta dem. Jag vill ha en donna på den här. Så att ett tips till er där ute. Se till att ha olika betestyper i vattnet. Är det kompisen som börjar dra fisk på en tävling? Ja, det är en tävling. Om han drar 14 fiskar idag och jag nollar och vi får ett bra resultat, så spelar det inte mig någon roll. Men det kommer inte hända, för att den här kommer dra en gris. Jag fick besök. Han träffade mig i ögat, så att säga. Tjusig varelse. Jag kör med den idag. Vi fortsätter att fiska med våra AB-grejer. Jag står med mitt Stinger plus 140 gram här. Carl kör lite downsize-variant. Det är en massbit. Ett 8-fotsspö som 45-90 gram. Och på det sitter det en Revo Inshore-rulle. Och det har ju blivit min favorit för bägge oss. Det är en extremt lätt utrustning. Ett bra komplement om man har bara en påk idag. Eller om man har ett mjukare spö och vill ha ett mitt emellan. Så en perfekt utrustning. Han tog allra längst bort, tror jag. Heter den Björns bastu just nu. Nu har vi ingen propeller igång. Bra. Upp. Nu skulle den... Håll ner spö så mycket som möjligt. Han har släppt i käften, han hänger bara på utsidan. Sådär ja, vad säger vi nu då? Bra. Yes! Yes! Bra start, 87 på pappret. Det här var den som jag tog 87an på. Ska vi se ifall det är bra mojo i just det här betet för dagen. Och det här känns hett. Vi hade bra på den här färgen, Black Pike på testfisket här. Nu kör vi vidare. Andra fisk. En cykelpump. Vi hovar allt tills vi har fått ihop på papper, alltså vi räddar namnet. 52. Fan, är de längre här?
Ska vi se ifall han är fotostar också då. Inböjda spön kliver över Upplev och Giganten som jagar sina första fiskar. Jiggar.nu ligger på en andra plats och det är för tillfället bara Sporting som har fyllt pappret, dessutom med fina fiskar i detta tidiga skede. Och har en spegel. Vad sa du? Titta till läppstiftet. Nu gör jag mig fin. Det var trevligt. Ja. Vi har gjort en liten förflyttning här nu. Tänkte vi prova lite friliggande grund och sådär. Och ute liksom med mycket öppet vatten runt omkring och lite större djup. Men vi hade ingen... Ja, Rickard hade faktiskt ett hugg. Men sen fiskade vi någon timme till och det hände liksom ingenting. Så nu ska vi flytta in lite här och prova i någon vik istället och se om vi kan... anknytning till vikarna och i vikarna. Följare, satan. Har du det? Ja, han följer jiggen ner där. Ja, vad gör du? Han står och tittar på jiggen här nu. Ja, men satan också. Men den står? Kom igen, han är där här nere. Kolla. Men han måste ju stå på fler. Höger? Nej. Han var sjukt intresserad alltså. Den var ju ändå en 80 plus. Stopp. Får jag låna, eller jag måste ha något att ta upp spöet med. Var är alla andra spön? Ja, de ligger nere i facket. Ja, men det är ju inte meningen att man ska slänga spöna rätt ner i sjön. Nej, det är tredje gången det händer nu. Hopp, så här är det. Nu fiskar inte vi, nu ska vi dragga efter Jonas spö. Och jag sitter fast i botten på grund av att jag miste uppmärksamheten. Så det går bra för Team Upplev nu. Riktigt jävla toppenbra. Oj, jag har hårt. Fy fan så skönt. Jag fick ett. Bra. Oho! Fy fan så skönt. Jag lyckades äntligen få upp det. Jag vet inte vad som hände. Linan skar ner. Jag hade frikopplat. Linan skar ner. Ja! Så flög hela skiten iväg. För tredje gången den här resan. Kolla så vi inte kör på sten. Jag måste in och hämta mitt drag. Vi måste flytta oss. Nu kommer det bli en rejäl promenad här. Bara blåsa på. Tanken är full. Vi ska åka långt till en vik som ska funka enligt tipsen då. Vi måste ha fisk. Vi kan inte hålla på så här. Här har det här tipset vi har fått här. Det kan inte vara någon fisk här. Vi har i alla fall inte sett någon. Vi hade någon liten misstänkt kontakt, hade Jonas då, men det känns inte rätt. Så då måste vi röra på oss. Så vi drar upp dit. Är bonanza? Nej, den är ingen. Nej, jag vet inte. Den tog hårdare i alla fall. Nej, men den är mindre. Nej, det här var en sniper. Ja, eller? Den byter ut skott igen direkt. Alltså, fy fan, nu är vi on fire alltså. Den tog på en pigshed. Snaskegösen. På zombie sander eller zombieösen, vad heter det? Snaskegösen. De fiskar sjukt bra på den nu så att jag kommer fortsätta med det. Det finns ingen anledning att byta. I alla fall den färgen, den levererar på typ alla betena. Jo, för fan, han är nästan 80. Han är 80. 80 blankt. Det känns grymt. Fan, fullt papper redan. Det trodde jag inte. Det trodde jag inte. Däremot så trodde jag kanske att vi skulle få gneta. Få 4-5 fisk på hela dagen kanske. Men, ja, jag står och hasplar lite här nu. Personligen så gillar jag multirulle och spinnspö bättre faktiskt i gäddfiske. Men med en sån här bad boy, en Dob Daddy, så är det riktigt nice med haspel. Kasta långt och bra och riktigt bra kontroll. Och den här betet, man har ju alltid varit sugen. Jag är ingen flugfiskare för 5 öre och alltid varit sugen när man har sett Bauer och grabbarna stå och vända och dra så mycket fisk på de här typerna av betena. Och då kan ha sånt otroligt nice häng i de här så att det nästan är löjligt alltså.
Nu har jag hängt på en tyngd lite för jag vill fiska den lite snabbare. Jag kollar hur den går i vattnet. Pigg? Ja, kanske. Nej. Jävlar vad roligt. Dob Daddy över gräset. Fin fisk också. Ja, fan fin fisk. Inte någon bjässe närheten av det, men alltså de kör på bra. Och skitkul att drilla på haspel också, på lättare grejer. De är otroligt fina, de är inte så skabbiga i fingrarna heller. De är väldigt fina att titta på och pigga. Bang bang. Bang bang. Nej. Spattlegubbe, spattlegubbe. Nej. Jo då. Spattlegubbe, ny gejsergök. Oj, oj. Den här var pigg du. Auto-release. Oj. Sporting fortsätter att skopa fisk som de själva säger. En otrolig start när fisket är så segt för många av de andra båtarna. Ni har verkligen lyckats knäcka koden innan de andra teamen denna dag. Vi har diskuterat lite grann. Björn kör swimbaits. Punkt. Han är grym med dem. Jag brukar vara den som alternerar andra betestyper. Så att McTail kommer få en massa tid. Och sen så är det aldrig fel att ha ett litet jerkbait i vattnet. I det här fallet, där det var lazy jerk. De ska sakta men säkert knyckas hem. Den har lite latgång, den går lite djupare, vilket jag tycker passar skitbra på de här grynnorna. I det här fallet zombie perch. Ja. Känns lite ryckig, Göran. Duktighet just nu, hör. Det känns alldeles för lätt. Så när den väl dyker upp så är den inte alldeles för lätt. Ja, men den här kan inte vara stor, den kan inte vara stor. Du, den är inte så ryckig. Den är inte purliten, det är den inte. Va? Här. Kom igen. Fast du ser ju 3 på metern. Ja, det kommer. Jag är inte klar än. Baby. Aj! Tack, gäddan. Sådär. Jag ska vara snabb med dig. Där har vi 99. 89. 90, ja förlåt. Precis. 89. Fyllt papper med 89. Det var inte de där vi ville ha här. Men fan vad skönt det är. Sorry för språket. Det är otroligt skönt att fylla pappret så här tidigt. Hej då. Prata sen. Hej då. Prata sen. Simma. Simma. Fan, den är uppäten alltså. Ja, sådär ja. Oj, hon var pigg. Ja. Det är perfekt. Fan vad roligt det är med fiske. Give me my love. Kom igen. En liten. Ja, kom igen. Kung. Fan, ta med. Han är så jävla het. Fan vad skönt. Flera. Jag vill Flera. också. Står och hovar 45. Ja. Där kommer man ner 50 då. Oj då. Wow. Så jag inte skulle göra. Nu drar jag in. Så. 66 här kommer man. Då är det klart. Den här quick release på den. Ja. Antingen så har vi i alla fall fyllt pappret. Det är inte de fiskar som behövs för en stor framgång idag. Men vi har testat massa olika, men vi får fisken på Pig Shad 23 just nu. Så att en zombie perch den här gången. Så vi får fortsätta och kasta vidare och testa. Så betydligt sämre odds idag för... Ja. Ja, bra Karl. Bra Karl. De är ju så jädra starka de här. Ja, visst. Bra. Perfekt. Tack Martin. Ska se det. Tack. Bra Karl. Dra till. Ja, så skick iväg man bara över kanten. Karl slår till igen. Han är stekhet. Det har varit lite fattigt med vegetation i tag, men så kände vi ett stubbvassområde började, så vi gjorde en ankring. Och det dröjde dit många kast för den. Vi fick en uppgradering. Det är ingen jätte, men vi kommer tjäna x antal centimeter mot
minsta som jag har i alla fall. 77. Pig Shad tycks verkligen vara det som gäller för er böjda spön. Grattis till fullt papper, ni är nu verkligen med i matchen. Skåningarna har inte lyckats fånga något än. Hur går det för dem? Ja, fan vad gott. En cykelpump. Ja, en cykelpump. Skitsamma, det är en fiskare. Ja, ja. Det är ju 65. Skitsamma. Ja, det är... Bum, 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 bum! Första jävla fisken i båten. Så. Jag kan säga, när de sitter så som den gjorde som man behöver peta ut så rekommenderar jag en hookout. Alltså, den är bara lång och det är lätt att få tag i och så puttar de bara ner kroken. För man bort den lättare och det är lite skonsammare för gäddan. En klassisk cykelpump. Men eftersom vi inte har något minimum så får vi kolla. 67. Ja, den här cykelpumpen som jag fick precis, 67 centimeter, hög på ett helt nytt bete från Westin som kommer till hösten i anknytning till gäddfemman-premiären. Bulltease. Ett ganska profilaktigt bete med lite mjuka fenor. En väldigt rullande gång i vattnet. Riktigt nice. Vi har haft ganska bra fiske på den hela produktionen här. Så att... Du där, fy fan vilken stor gädda som står där nere. Den simmar där. Alltså lätt en 12. Lätt en 12. Det är ju sjukt alltså. Den var ruskigt stor. Fy fan vilken stor gädda. Det är ju sjukt. Alltså så precis en gädda stod här nere. Alltså den var minst 120 centimeter. Det är sant, den stod här. Fan också. Va? Det har ju varit en drömfisk för fan. Kära tittare. En sak är ju klar att det är verkligen en ynnest att få vistas i den här miljön. Ja. Det här gigantiska vattnet och sen de här scenerierna runt omkring med de här topparna. Ja, och den här... Ja, det är helt magiskt. Hela den branten upp här med de små träden och sen kommer de stora där uppe på och sen den åsen. Det är vackert på riktigt. Det ligger en liten stuga där inne. Helt det är fantastiskt. Fint. Jättefint. Så åk till Norrland och upplev den här naturen. Det är ett tips. Men drifta ner lite här så. Ja! Jajamän! Har du fisk? Jajamän! Yes! Det var väl. Ja! Ja men vänta, vi har inte fått upp fisken. Nej. Ja men du, vi har inte fått upp fisken. Men jag är så jävla glad att jag fick jubla här och tappa den här nu, för då blir det ju... Fan vad glad jag är att vi åkte hit. Ja, härligt. Det är en godkänd gädda i alla fall, en typ 90. Fy fan så skönt. Jävlar, kommer vi igen nu. Den satt långt inne. Nu kommer vi igen, nu ska vi ligga här och kötta hela jävla dagen. Det är en härlig brun norrlandsgädda som har... En brun gädda? Vi gapat och skägget med, för fan. Ja. Nu kanske jag får hjälpa dig Jonas, så vi får det rätt eller? Det är klart det va? Ja. En 83 centimeter. Yes! Första fisken landad. Nu måste vi bara fånga ännu fler. Och ännu större. Vi vet att de finns här.
Kastar skapligt bra va? Riktig kastkanon. Revo Beast, jag säger bara. Stinger harnet. Mamma. Bättre? Jag tror inte. Han tog på volley. Han tog på drop. Längst ut på linan. Han stankar på bra. Wow. Pigge. Kolla fint snyggt de här på ryggen. Vilket fin mönster i solen. Nu som riktigt sådana leopardjädrar. De är ju otroligt fina. Kolla magen. Nästan lika tjock som dig, Fläskis. Nästan till. Ta med brädan. Ja. Det var ju inte så jävla långt ifrån 80. 78 liksom. 78. Bye bye baby, bye bye. Fixa mormor. Han är snabb och effektiv. Det är bra. Man får gärna ta alla mina brända. Det är teamwork. Teamwork är precis vad det handlar om och ni är glödheta idag. Sporting har verkligen goda chanser om det fortsätter så här. I de flesta, alla norrländska sjöar som finns här uppe är liksom del av olika älvar. Liksom. Det är Indalsälven, Ångermanälven och så vidare och så vidare. Det innebär att alla sjöar, de mesta av de här sjöarna är fördämningssjöar. Vilket gör att de regleras. De regleras ganska hårt. Påverkar fisken en hel del faktiskt. Är det dåliga lekförutsättningar så blir det dåligt lekår för gäddor och andra arter för den delen. Så att, och det är också en av anledningarna till att man ska vara med i Sportfiskarna. För att vara med och påverka våra politiker. Påverka de som håller på med vattenkraft så att vi får ett bättre fiskeliv i de här sjöarna. Så att de inte förstör det. Fria vattenvägar och så vidare. Tänk vad härligt när laxen kunde gå upp här. Förr i tiden hade de som krav att max 6 dagar i veckan skulle man äta lax. Då förstår ni hur fisket var på den tiden. Idag är det fördämt, de kan inte komma upp och laxen finns inte här. Vi hade kunnat haft en av världens bästa laxvatten. Men som sagt, Sportfiskarna gör någonting åt det här. Det är de som är våra ansikte, våra röster. Och det tycker jag verkligen att ni, där ska ni vara med om ni fiskar. Okej, Jakob. Decisions. Kluns. I win, we go. You win, we stay. Bra. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yes. Okej, I won. We go. Vi åker semi-teori håller. Hoppas att den här platsen är ledig när vi kommer tillbaka här igen. Men det kommer ta oss 2 timmar. Och stå upp och prova 2 ställen och det tar lätt 2 timmar. Vi får se. Nu kör vi. Där kom det en pil. Kom från sidan så under. Men det var inget stort, var det nu ändå. Alltså, vräng iväg. Där var han igen. Och jag som hade tänkt att ta det på dem där i. Ja, den kunde jag väl ha fått kanske. 67. Ja, det är så svårt att säga i vattnet. Det är en gränsfallare förstås. Fisk jag vann. Alltid kul. Dock inte tillräckligt stora en gång. Det är heller ingen uppgradering kanske, eller? Ja, kanske. Stopberg. Jag ska bara ta en snabb mätning på den. Nej, 64. Wow. Den tog på en Dobberry och fiskat ganska ytligt i vattnet. Så du såg betet när det går i ytan och så smack. Väldigt roligt att fiska med. Ja, det är sån typ så lite mer lerbotten här, ser du det? Ingen sten alls. Ja. Det är så de gillar att bara stå och trycka. Ja. Gott.
En snibbe, men skitsamma. Vad han skakar på huvudet. Hur tar han nu? Så ja, tack. The cykelpump hunter. Har snackat igen. 64 kan jag få den till. Rätt så tjock faktiskt. Han ska få höra den. Nej! Åh, vilken brottningsmatch. Du ska få hoppa i. Det hade varit en dröm. Jag har en liten sköja. Har du en fisk på? Han sitter löst. Oj! Ja. 64 va? 64. Du får skriva bara längre. Jag har redan förberett allting. Oj. Ja, då alltså ett fyllt papper i alla fall. Men det är ju inget roligt. Nej. Men här är fisk och det är det viktigaste. Nu får vi... Ja, men alltså vi hade kunnat sticka från detta stället om jag inte hade sett det. Nej, men det är klart vi inte sticker här. Och då hade en fin följare också. Siffrorna har skiftat lite och det är alltså fullt papper nu för Giganten, men även Böjda spön och Jiggar.nu. För övrigt är ställningen densamma, men med uppgraderingar hos Team Sporting. Upplev däremot har bara en fisk på pappret. Finns det ren här alltså? Det trodde inte jag. Ja. Oh! Jävlar! På lång lina? Jajamän, på andra sidan grynnan. Hon fick tjäder het alltså. Oh! Nu har skägget vaknat till. Andra fisken är på. Får se om vi lyckas få in. Jag hoppas vi får in den, det vore så bra. Vilket snaskhugga! Den här känns bättre än den förra. Han går tungt alltså. Oh, vilken ross! Vilken klump! Yes! Jäklar! Kolla den här! Oj! Oj, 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 vilken jävla gädda! Fan, du får en krag. Jävlar! Han ville det här är 10 kilos, men jag tar nog inte riktigt den. 9 kilos är det i alla fall. Vilken underbar Norrlandskrokodil! Tävlingens hittills största fisk är landad och det är grymt fiskat av Team Upplev. Ja, en riktig Norrlandskrokodil. Han är så fet, han har ätit så mycket mat. Man ser fiskarna rör sig i magen på honom. Nu måste den här gå tillbaka. Han är så jävla stabbig. Kolla den här tjocka ryggen. Åh! Nu har vi ingen hov snart. Jag släpper i han nu, han vill iväg. Vilket... Men dra åt helsike, vilken klump, vilken fisk alltså. Ja, den där var Jonas, stor. Vilken jädra ross. Han var så jäkla grov. Kolla. De har varit där inne. Ja, men de har kanske inte fått generalsnask. Nej. Jag har precis lugnat nerverna nu och riggat i ordning här, så nu ska jag... Tänk om det hugger igen på tredje kastet. En ännu större. Vi står och gnolar på här nu. Vi har inte varit i kontakt med några. Vi har haft ett gäng hugg har vi haft och de har inte tagit, det var inte länge sedan både jag och Stefan hade varsitt, men det är bara smäller till och sen är det borta liksom. Så det känns som att de är, antingen så är de på ordentligt. Där kom den! Är du med eller? Ja, jag är med. Ja, den här är fin, hörru. Ja, men... Jag är med. Ja. Lång och fin. Här har du 100-ringen. Inte en 100-ring med en täpp på. Vi åker inte en meter, det är det jag säger. Snaskar. Punkt slut med det.
Ja, vad tur det var en liten, för den här... Det var en liten. Krokar och allt möjligt i den här. Han sidder her og liper der, tjokkis-dokkis, så tænker jeg på, at han skal plukke ud den urehoven, der kører til et par kast i mellemtiden. Ja, vi kan kolla den här pansarbrittan. Rygg som en tank, 94 lång. Den här är tung fisk. Det här är ju riktigt, det är en sån här man vill ha alltså. Förstår den här 110, då snackar vi, då blir det bra vikt på dem också. Otroligt skönt alltså. Nu har vi 2,90 fiskar. Stefan drog en lite mindre direkt här. Nu är vi fan on fire. Och givetvis paret på snaskagösen, va? Snaskagösen. Den här tog på Buster Jerk. Med en power dot på ryggen i snaskisen. Nu jävlar ska de i igen och ta en ny. Så är vi. Coolis. Coolis indeed. Ja, ni är verkligen on fire, Sporting. Team Jiggar.nu har nått en ny plats, en grynna strax utanför viken där de såg Team Upplev. Fransen är i våra takter. Tar vi lite otur så har han smackat upp en jäkla gris alltså. Det går stor fisk där borta. Det går stor fisk. Det går stor fisk överallt. Jo. Men de ska vilja äta också. Det var lite oroväckande att se honom där dock. Det var jätteoroväckande att se Fransson runt våra platser. Att fiska såna här grynnor i vatten som man inte känner till. Så har du inga referenspunkter, det är bara mitt ute. Utan att ha ett autoshot live där du kan spela in och sen se exakt hur det är. Så du kan lägga dina drifter, lägga dina kast exakt som du vill ha det. Omöjligt. Det är liksom 20, 30, 50 meter så här när du inte har några referenspunkter. Det är omöjligt. Så man ser ju här, man tittar. Här har vi liksom kört upp här. Vi vet att här har vi gryntoppen. Vi har sportlockar, kastar snett in på den. Och så roterar vi runt den här. Världens bästa. Idag har jag gått över och tagit ett annat gatespö. Det här är hans gumbait, upp till 140 gram. Med en Daiwa Coastal 7-3-rulle. Anledningen för att jag använder just det här spöet idag, det är att den är rappare i klingan. Vad det innebär är att den är ganska mjuk, lite mjukare i toppen och sen är ryggrad hela vägen. Jag kan alltså sätta mothuggen mycket snabbare. Men det är inte en hel aktionsklinga, det innebär att du får jobba lite mer varje gång du kastar ut det. Men för mig, jag älskar det här i kombination med Giant Bait. Så att det är grymt. Jag har satt 3 av 3 hittills. Vi har nu letat upp oss i en liten mar som vi hittar här och det ser väldigt, väldigt hett ut. Vi gjorde några provkast, hade några små på, nu har det blivit lite bredare längre in och det ser riktigt, riktigt hett ut. Vi nöter det en stund, händer det ingenting, ja det är bara att gå ut igen. Där! Bra. Det är nog ingen uppgradering men det är väldigt... Vad har vi som minst? 67. Jag ska inte hålla på med offsetkrok. Jag ska inte hålla på med offsetkrok. Nej, sätt på en vanlig för det är inte mycket gräs här. Nej. Kanske finner en liten spot till slut här. Där. Ja, men vad fasen. Det är... Vet jag gränsfall? Ja, men det var en fisk. Tack. Varsågod. Tack. Oj. Han har ju bitit av stjärtfinnar på. Han har bitit av allt. Ja. Han var för het på gröten. Men fan, han har ju tagit flera centimeter på stjärten. Den är 70. Ja, bra. Några centimeter till. Gött. Tog på en shallow-riggad, alltså en ytligt gående med ett litet extra clip-on-bly. De blir lite sargare efter ett tag i de här jiggarna.
vi har ju varit inne i den här viken och i alla fall fyllt vårt papper med 3 fiskar som egentligen kunde varit 0 på pappret. Alltså, de kommer inte räcka någonstans. Nej. Men vi såg en monstergädda, i alla fall jag såg en monstergädda, en riktigt fin gädda. Så vi tack vare det så la vi ju lite tid och försökte nöta. Men nu har vi gett oss ut ur den här och om inte röstar minns helt fel så såg du ett sånt litet play som liknar lite detta här. Ja. Fast på en utsida istället. Ja. Så vi ska prova det. Så kanske det står lite större fisk då. Spänningen är olidlig. Jag tycker om dig Jonas ibland hatar det för du kan vara så förbannat korkad. Ja. Men det får man stå ut med. Mm. Ja, fast du är smart egentligen. Jag är smart. Mannen kan, du kan säkert... Jag kan säga allt. 100 000 dåliga ordvitsar och den ena är sämre än den andra. Ja, fast den tredje är ännu värre. Hur tror du det går för de andra då? Vi såg ju dansken där borta, de stack in i den där viken. Ja, och kom inte ut därifrån. Nej, så de har säkert fått fisk. Annars skulle de aldrig... Man står ju inte och bara fiskar om man ingen får. Så. Nej, så dumma är de inte. Dansken och de har nog kanske lyckats idag igen. De har fiskat jättebra tycker jag. Ja. Förra säsongen var det ju debacle men de har tagit igen. Tycker jag är starkt gjort av dem. Men så de tror jag är bra. Ja. Men vi har fiskat okej nu tycker jag. Vi hade supersegt. Alltså jag säger supersegt var det. Och jag var på dåligt humör för jag fastnade i botten och drog av grejer. Och Jonas slängde spön i sjön och det kändes som att vi knappast var direkt fiskare. Och så tar vi en jättelång förflyttning. Vi åker ett par mil på sjön. Och sen vänder vi på det. Bara snaskar det så till. Nu ska vi bara ha mer fisk. 1 eller 2 stora till. Sen har vi chans att knyta ihop den här sacken. Vi kör hårt. Jag är fortfarande helt jäkla darrig efter den där. Ja, det förstår jag med. Firren. Helt underbart. Får du en 120 som ser ut så där med, då kommer jag kyssa dig. Jag lovar, på riktigt. Då är det 17 kilo. Ja? Då är det 17 kilo. Ja, en 120 centimeters gädda i den kondisen vill nog alla se. Nu närmar sig lunchrapporteringen. Är det fortfarande lika hett borta hos Team Sporting? Nu är allting fint och fläskigt. Allt vad fläskar på är fint nu. Vad är det då? Den är... Ja, man kan väl minst säga att det är kul fiske nu alltså. Urstarka, uppkäkade, tjocka Norrlandsgäddor. Tog på en bustjörk i snaskgösen också. Fy fan, det här är kul alltså. Jag tror inte den här räcker till någon höjning. Nej, 81, 82. Ja, det blir lite betesbyte här. Och jag ska tänka sig på en guppy i snaskagösen, givetvis efter det är den färg vi snaskar på just nu. Och har varit hela inliggande, hela tiden. Joe Truglight som har designat den här. Han och jag har varit kompisar i år 20 år och jag reser med honom varje år. Jag ska också gå och fiska med ham igen i år i september. Joe och jag har ju faktiskt vunnit världens största mosketävling 2 gånger. Förra året vann vi igen, där var det Joe där fick den stora fisken. Och i 93 där vi vann första gången var det jag som fick den stora fisken. Så nu är det gang i snaskbanditen. Han är på och han är helt som ett strykjärn där framme. Det här var en liten skrangel fisk. Men fin. Och den tog på buster igen. Den verkar otroligt bra nu. Fisken lite snabbare. Påminner om igår. Det stannade upp lite. De verkar väl ha mer fart nu. Ja, vi har tagit en till spot på vägen tillbaks mot vår startspot. Passage mellan 2 öar. Väldigt stenigt, struktur på botten. Även här
Det kommit upp en del fisk när vi har varit här då. Ja. Ingen aning, den kan vara bättre. Den kämpar bra. Vänta, nu. Ja, den är okej i alla fall. Den är okej, det är ingen gris men den är okej. Den uppgradering i alla fall. Fan vad skönt! Bra. Nej. Den här är alldeles för liten. 76. Yes. Nu får hon gå tillbaks. Hej då. Äntligen ett hugg. Det har tagit ett par timmar. Äntligen en till. Tyvärr fel storlek, men vad ska du göra? Du måste gå igenom många innan du hittar de stora. Fruktansvärt skönt i alla fall. Och fortfarande roligt. Eller hur Jakob? Absolut. Du är hovmästare ju för fan. Du har varit restaurangägare, det märks. Så. Precis i båten eller? Den kom när betet var 5 centimeter under ytan och hög. Metersfisk. Nej. Garanterat. Ja, du driver med mig. Alltså allvarligt. Den följde inte, den kom från ingenstans och bara... När betet var här. Surt jiggar, den fisken hade varit mycket viktig idag. Ibland har man bara inte de där sista procenten tur på sin sida. Men ni verkar ha hittat en plats som håller fisk. Top daddy. Kanske. Nej. 67-68 max som jag sträcker ut. Alltså de 80 plus fiskar som vi fick här. De har vi inte fått idag. Nej, de är inte riktigt på hur han var i morse här. Men nu, nej. Nej, jag kan inte fiska med den här längre. Jag har slitit ut en pigg så att det är liksom ingenting kvar. Det finns ingenting att fästa krok i snart. Så jag måste hitta, jag hade bara en sån kvar. Så att jag måste känna mojon på en ny. Så trollkaren. Ja, men jag har en... Martin Bram. Min sista. Så varsågod Karl. Tack. Kom igen då, ta igen då. Där. Ja men den där då. Oja. Nej. Jo. Ner med spö. Ja, men... Ja men det är därför han hoppar och lyfter. Jag vill ha hit den. Ja. Det var en av dem där vi sökte. Javäl. Bra! Gott att se. Fick du lite mojo? Tack. Bra. Men det är märkligt liksom att man tycker att de borde ju vara lite mer i stöt alltså. Ja. Har du en? Ja, det är en cykelpump. Är du säker? Ja. Men det spelar ingen roll, är den 70 cm så är det bara det. Det är bara att kolla, det är ingen höjning. Nej, för fan. Verkligen inte. För helvete röstaren. Alltså det är ju... Vad har hänt? Du har sänkt och med. Alltså jag är van när du snaskar på att det är kvalitet. Piggekärd. Jag är så besviken på dig. Jag får vända på den, annars kommer jag aldrig där. Jävlar! Cykelpump. Ja. Men den kan, man vet ju aldrig, så det är ju 64 centimeter. Jag har samlat upp sig i den viken då. Vinden trycker ju på lite då. Ja, men den kan nog höja oss. Sådär. Ska du ha hoven? Nej, jag fixar det själv. Så. Ännu en cykelpump för Ridderuda! Jag får mäta den. Den kanske ge oss en höjning med en centimeter eller 2.
Ja, den är fan inte 67 alltså. Den kommer inte dit. Den ligger på linjen. Den ligger där. Där är den på linjen. Nice. Med gädda. Det är så goda hugg liksom. Nu får ni kämpa på giganten om ni inte vill behålla titeln Cykelpumpsjägarna. Dagen är ung men episod 5 lider mot sitt slut. Där hade jag en första jävla hugget. Fan. Hugg det? Ja, visst fan hugg det. Det var bara en stöt alltså. Det var inget... Jag tror inte ens han tog. Ska bara se så han inte är efter. Nej. Alltså jag tror inte ens att han bet i draget. Här hade jag en. Hade du en? Ja! Har du den? Har du? Jajamän. Yes! Jag har den. Jävlar, han simmar med, gör han. Nej, han släppte utan. Nej, fan. nej. Helvete! Det var den sista fisken för att fylla pappret. Åh. Det var ingen stor, tror jag inte. Han bara... Jag fick aldrig känna tyngden på honom. Där har jag en. Härligt! En liten. Vi fyller pappret med en. Om du är snabbare, han sitter skitdåligt alltså. Inte på mitt spö. Nej. Han är här. Var är han? Han är här. Han är här. Ta han. Yes. Härligt. Nu har vi 3 fisk. Fy fan, gött Håkan. Det var nog den som kanske var på... Nej, han kan inte. Ja, det var skönt att få en i alla fall. Fan vad gött. 2 stycken snabba. Fyllde pappret nu i alla fall. 3:e fisken. 72 centimeter. Jonas tappade en. Tråkigt. Men det var ju nog ingen stor heller. Jag tror riktigt. Jag hade tugg innan och så kom den här. Så ja. Vi kör på. Nu är inte långt i rapporten. Men skönt att fylla pappret. Riktigt bra. Ja! Hej på det. Stick nu. Hej då. Hej då. Hämta mormor. Men vi har några timmar på det, vore fan om vi inte ska kunna uppgradera lite. Ja, ja det kan vi. Vi har ett fullt papper till rapporten, det tror inte jag att alla har nämligen. Du har inte känt något mer nu va? Nej. Hela den här viken ska vi känna om fånad. Nu ska ni få se hur det går när man sitter på en snaskagösen här. Nu har jag bytt till snaskagösen i Gubbi. Jag kan säga, jag kan lämna garanti på att få fisk i fasta kastet. Jajamän, hur svårt kan det vara? Fy fan vilken king jag är! Oj! Alltså, jag säger bara snaskagösen. Första kast med Gubbi, första gång vi hade det på. Igår fick jag min största fisken på gårdagen, 100 cm var också på en Gubbi. Men det var på motor-oil-varianten. Det är fan rätt fin alltså. Nej, det är ingen. Det är en liten snaskefrans. Ja, men det är ju fortfarande fina, fantastiskt fina gäddor. Nu har vi dubbelfisk här. Nej, den klev av. Den klev av. En klassisk doggisk kommentar. Ja. Jag sa ju det byte här till snaskagösen i Goppi. Jag kände på mig det var rätt läge. Där har vi haft ett par bra kontakter. Så ja, mycket väl kom det ett bra hook här för första. Det var inget monster, men det var en fin fisk. Dr. Snask. Snaske. Måste han kika, fläskis? Jo. Får vi en kika nu, då blir vi livsfarliga. Fy fan. Men vi kommer få en kicka. Du behöver inte vara orolig för det. Ni verkar vara ostoppbara Team Sporting. Jiggar.nu har rört sig tillbaka till sin startposition för att lägga episodens sista minuter på en spot de tror på. Det är inte bra för eftermiddagsfisket om det nu är så att det börjar mojna som det gör just nu. Vinden börjar försvinna och som jag nämnde tidigare, no wind, no fish. Så är det här uppe. Det innebär att ja, we're in a hurry. Eller så får det börja blåsa igen. Där nådde jag grynden. Ja. Bättre.
Är du med? Ja, jag är med. Det är bra. Härligt. Boom! Nu var inte den där jättestor, men fy fan! Ja, fisk som jag klarar av att kroka. Den här är så fruktansvärt bra. Ett av mina absolut favoritbeten. Absolut favorit. Fan, nu pratar jag som du gör. Absoluta favoriter. Som sagt var, paddel, jerktail. Den går att rigga på många olika sätt. Jag har haft bäst framgångar med den med bigtail. Då ska vi se. Då ska den här lilla damen få komma upp till mätplankan. Kom här. Men det ska bli väldigt intressant att se vad de andra lagen har gjort. Om de har lyckats och knäcka koden och hittat de stora damerna. Vi har ju inte gjort det. Vi har fått fisk. Men vi har inte hittat de stora damerna. Men jag är fortfarande väldigt positivt inställd till resten av dagen. Det. Oh ja. Så. Vi får ta den här nu. Okej. Nu har jag bestämt mig. Jag har inte han. Gött. Det här är sån där bredryggad oxe. Ja. Eller ko kanske. Som jag fick häromdagen. 99. Det går inte mer. Gott Martin! Så ska de se ut. Ja, men nu har vi fått de svaren som, alltså vi trodde verkligen på det här, men samtidigt när du fiskar, timmarna går. Visst, vi fick fisk, men de vi fick förut hade vi inte kommit långt på. Så nu börjar vi närma oss metern, 1 centimeter. Jag är övertygad om att vi kan få ett par till sådana i det här området, om vi nöter på det. Grymt Martin, det där var en fin fisk så här på slutet. En fisk som får er att klättra rejält i poängställningen. Ja, men den kanske höjer oss. Jag kan ta den med. Nej, jag tar den. Ja, men det är lätt gjort. Han sitter bra. Fan, vi är ju i barnkammaren. Men vi har ju sett stora fiskar, det är ju det som är så jävla Den är ju lätt 67 ju. Ja, inte riktigt. Jo, han börjar spralla här nu. Där står en fin här. Ja, det. Eller nej, vad fan är det för något? Jo, visst fan är det en gädda som står där. Jo, det är det. Är det en gädda? Totalt ointresserad. Ja. Alltså en riktigt fin. Alltså en metersfisk. Han bara simmar Ja, liksom. vad fan är det med de stora? Den gör oj, det. kolla. Ta den. Ja. Ta den. Ja. De gömmer sig nere i... Den kan vara 70. Så jag får hova den. Det är bara för att jag vävar fort. Jag vävar riktigt fort. Det kan ju vara det som är grejen, för jag hade skit på. Nu har vi inte många minuter kvar till lunchrapportering, men jag har kommit in här i slutet på den här viken, så det passar nog rätt så bra ändå, alltså som en värdig avslutning här. Så vi har väl 10 minuter kvar att fiska, så vi får väl knipa någon till. Fiska detta här lite grundligt här inne kanske. Eller Rostan? Jo. Ja, det är stor varg, vet du. Ja. Det är stor klockren varg. Det hänger bara. Där. Ser du skuggan under den? Där står en jävel. Där står den. Måste kolla på
side imagen och hänga med. De dyker upp med den här mega SI:n som vi har med en väldigt hög frekvens. Då ser man fisken tydligt. Helst skuggan på fisken. Den här fisken står ju, har sig släppt upp botten lite så man får en bra skugga på han. Jonas försöker att ta den där nu då. Så om man kan hugga. Nej, jag hade en till. Nu? Ja visst. Vilka dirrnapp alltså. Ja. 9 minuter kvar nu. Vi har fyllt pappret. Vi känner vibbar att det finns fisk här i området. Så vi kämpar på nu de sista 9 minuterna. Sen ska vi äta. Och sen ska vi kolla upp lite fler ställen här då. Och försöka få en till stor. Eller helst 2 till stora. Ja. Men nu tar vi, kastar de sista minuterna här som är kvar. Yes, vi kastar på. Där tog den. Ja, den är fan rätt fin alltså. Den är schysst. Det är fan en schysst. Men det är ingen som bryr sig om en hov eller någonting, så jag får ta en själv. Den där för fan. Den är liten, en 70-fisk. Den går över 80 den här, Stefan. Ja. Ja. Det visar sig vara en 90-fisk, vilket uppgraderar oss med 4 cm till. Så nu har vi 3,90 på pappret. Det känns rätt bra. Och pösmunken här står och viftar bort den där som en 60-70. Den är för liten. Han börjar bli bortskämd, den gamle. Det här är en skitfin fisk alltså. 3,90, det är, alltså jag är så jävla nöjd så att nu är det bara en 100 som gäller. Ja, var det snaskar i sen? Ja! Så han ville hem direkt. Ja, det här känns ju så fruktansvärt bra. Målet har ju som sagt smygit sig på nu att vi ska ha i alla fall en 100 plus från varje vatten. Det känns ju inte alls som en omöjlighet. Stefan har ju faktiskt haft en klockren 100 plus efter, så att man kanske inte är expert på hovar då, men handlanda 90 fisk, då har man bara fast en svart bälte i nu för tiden. Lustigt hur det återigen händer mycket på en timme på morgonen. Sen ingenting på hur länge som helst. Sen så händer det mycket på en timme. Det har vi varit med om förr. Ja. Ska jag vara helt ärlig när det gäller placering? Jag tror faktiskt att vi är 2. Tror du det? Ja, jag tror att vi är 2. Det är inte lätt i den här sjön. Och jag tror att vi är 2. Jag tror att Upplev eller Giganten leder. Men det här nya formatet vi har i år med 3 fiskar istället för 5. Det gör det jävligt roligt. Ja, jag har ju inte gillat oss precis, men det är spännande. En fisk kan ju vända på steken rätt duktigt. Ja, men det är lite kul. Ja, det är klart. Att liksom, man ska aldrig känna sig uträknad. Och man ska aldrig känna sig säker heller. Nej, precis. Så Giganten, hoppas ni inte känner er säkra. Ska nog snaska upp en eller 2 bättre fiskar till. Jag kan tänka mig att morgonfisket är fruktansvärt bra här. Men vi var väl i och för sig, vi var väl ute i tiden så att säga. På reken. Ja, om jag menar det. Tror vi var här den här tiden så var vi ju inte kvar här. Ja? Och med den här tiden på dagen så var vi ju inte kvar här nere. Nej. Personligen så tror jag att alla har fiskat bra idag. De vet vad de stora fiskarna är. Hur tror du det att vi har det så här innan lunch? Jag vet inte. Tänk tandläkare innan du svarar. Nej, jag tror faktiskt att vi ligger jävligt bra till. Du tror det? Ja, jag tror inte att de andra har hittat någon fisk. Nej, jag blir förvånad om vi ligger sist, men man vet kan aldrig. hända. Man kanske har ett kanonfiske.
Vad vet vi? Nej. Lunchrapportering. Sista kastet för episod 5 i Jetfemman 2019. Som Lubbe skulle säga. Eller något sånt där. Fast jag kan inte prata skånska så det vart inte det. Du missade viskrösten, bajsnödig, allt missade du. Hur är det? Ja, var det skitdåligt? Ja, sjukt dåligt. Ja, lunchrapport. Vi har fiskat bra. Jag tror att vi ligger 2. Jag tror också vi ligger 2. Vi har 280 centimeter. Ja, det är jävligt bra. Men ja, jämfört med de andra dagarna, det är bästa dagen. 280 har vi så inte haft. Det är det. Fast den här sjön har väldigt stora fiskar. Jag tror man måste ha 300 för att vinna. Men 280, vi är 2. Vi kan nosa på första platsen. Jag tycker vi har fiskat riktigt bra här nu det sista precis innan lunch. Och Martin klippte dit den 99 så att vi kanske är med på banan. Ja, nära, jag lovar en 100 nästan. Ja. Fan, öppna. Ja. Det blir... En händelserik första del av dag 3 på scoreboarden. Team Sporting har lyckats hålla sin ledning och har nu böjda spön strax bakom sig som börjat uppgradera sina fiskar på allvar. Upplev har landat på en 3:e placering med jiggar och giganten jagandes efter sig. Sporting 280 centimeter leder. Sådan! Så ja! Ja, vi ligger 2. Vi har Sporting framför oss. Då hade rätt om dansken, han har skrämt upp då. Ja. Ja, Stockis har tagit på. Sen kommer vi på 261. Största på 106. Jiggar 89, 76, 83, 248. Och giganten 71, 67 och 67. Bra. Det är så jävla bra att giganterna är i botten. Och vi har chansen att faktiskt vända på det här. Ni ska stanna långt ner. Ni bor långt ner i landet. Ni måste stanna där nere nu. Inte komma upp. Vi måste ha en chans att vinna det här. Vi har ju största toppfisken. Det har vi. Den är... Nej, fan, det börjar ta tag i det. Gött. Nu kör vi. Ja, det är bra jobbat allihopa. Det är ju vi som inte hänger med riktigt. Ja. Men vi får gärna vara plan. De har ju läget, undrar hur de har fiskat. Men de har ju fiskat lite samma ju. De är i alla fall Upplev och Sporting såg vi ju liksom var de där någonstans. Och giganten 205. Nu, jag ska inte säga för mycket för de har ju legat sist efter varje lunchrapport. Men det där med lappsjukan som jag pratade om. Det tror jag fasen börjar slå in nu. Ja, jag tror jag också. Nu är det... det har det drabbat dem. Fan vad gott! Ah, den är jävligt god är den. Giganten har ju varit, det är helt sjukt gigant. De har varit sist i alla programmen. Ja. Och de kommer, och så leder de till slut nu. Så de räknar alla bort. De är vansinnigt anpassningsbara, det är deras styrka. Så Ja, fy fan vad bra. Men det är Skönt att väl leda. Vad hade vi andra för fiskar? Blev han 106 kickar. Den är stygg alltså. Den är riktigt. Det är största fisken i tävlingen. Ja, det är det. Det är många timmar kvar så att... Ja, det är bra fisket grabbar. Bra fisket, Ja, bra grymt, fisket. grymt. Bra fiskat, Sporting. Skämta inte. Ja, vi måste ju ta en stor. Det är bara facet. Vi är näst sist igen. Det går bra nu. Frågan inför nästa episod. Kommer vi ta den stora? Ja, Det kommer vi. det tror jag. Det kommer vi. Missa inte det. Missa heller inte att prenumerera på YouTube-kanalen och Tackle Shop Productions på Instagram. Vi ses i nästa veckas förlösande uppgörelse av dag 3. Gäddfemman 2019 presenteras av Ram Mounts, Mojo Boats, Humminbird, One Boat Network, Minn Kota, Sportfiskarna, Svedea och Finnval och av Svartzonker, Pinewood, Westin, Wolf Creek Lures, Rapala, Abu Garcia, Savage Gear, Gator, CVC, Fly Dressing, Darts AB, Costa, Ursut, Daiva, Grundens. Alltså för mig gäller det mycket att få den här påträngande känslan av
närvaro i min slutmuskulatur. För det är någonting där som inte känns helt bekvämt. Jag liksom buktar mot byxkanten. Hemma brukar jag säga att det är sillhuvudet, men jag vet inte, mer som en ål. Jag ska se. Olahuvudet. Jag knep till där då. Nu, han smög upp. Igen. Det är som en muräna. Han åker framåt i. Som en pistong. Ja, en muräna. Ja.